konstig saft. Du smakar inte som vanligt. Nalle-Maja! Hallå! Hon har inte försvunnit, men hon har blivit väldigt, väldigt liten. Vi kanske redan har trampat på henne, ute i skogen! Hjälp! Jag räddar dig! Ta en bulle, de är hembakta. Hembakt! Jag äter bara mat som är gjord i fabrik. Pappa! Heja Bamse! Ängen är vårt hem och det är dags att ta i på skarpen. Ni små kryptor!